Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Jag såg att jag startade med att gräva ur mitt öra med handen. Didn't mean to do that, men hallå! Jag är något förkyld efter min vecka i Sälen. Och jag vet att jag nämnde att jag skulle filma... Där crackade den. Att jag skulle filma när jag var i Sälen. Men det enda jag har är ett klipp från när vi var på afterskin. Ingenting i Sälen, men fan, vad ju det? Ni har inte missat någonting. Vi festade och vi åkte skidor och vi blev alla sjuka när vi kom hem, så att det var det. Det jag tänkte visa er i den här videon är en haul med grejer som jag köpte när jag och Antonia var i stan. Vi var inne på Sephora och jag behövde köpa lite nytt smink, sen var vi inne på Kicks och vi var inne på Urban Outfitters och sen har jag handlat på Apotea. Så det här blir en liten smink- och ett och så vidare hål. Smink och så vidare hål. Please excuse my sick face. Vi kan börja med den här tröjan som jag har på mig. Det är en crop top från Urban Outfitters där det står 1994. Och den är, alltså det är svårt att säga vad det är för material. Om ni ser här, alltså det ser nästan ut som lite så här handduksmaterial. Så det, den är liksom gosig. Och jag har på mig en storlek large. Och det som var så nice med den här tröjan var att den nypris kostade typ 350 spänn. Men det var rea på rean så jag fick den för 104 kronor. Och det här är första gången någonsin som jag hittar en tröja som det står 1994 på. Så jag bara, it's meant to be. Det finns bara min storlek kvar, det är rea på rea. Och det står 1994 på, så jag bara... Thank you, that's mine. Det var första grejen jag köpt. Sen har jag köpt this big ass burk med öljäst. Och om ni undrar vad öljäst är så är det kosttillskott som innehåller, jag ska läsa ingredienserna. Det är öljäst från korn och humle, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3. Man ska ta ungefär 5-6 tabletter om dagen. Så det är därför jag köpte en så stor burk. För jag köpte en burk med typ, jag tror att det var, vad kan det ha varit, typ 180 tabletter. Men de tog slut så fort. Alltså de tog slut på 3 månader. För jag har D-vitamintabletter och så här, vegetarian, mitt val vegetariantabletter. Men de har ju räckt länge, för då ska man ta en om dagen. Så att jag tänkte, nu köper jag en stor burk så att den räcker länge. Och den kostade typ... Ja men såhär 149 kronor eller någonting. Så att det är inte så farligt för att ha bara 1000 tabletter. Och jag har hört också att det där ska vara bra för hår och naglar. Men eftersom jag inte har tagit det så mycket så är de jättekorta nu. Plus att de blev helt sabbade efter min stressiga vecka i London och Sälen. Så att nog om det. Nu till sminket. Och allting är inte från Sephora. Men jag slängde ner allting i påsen. För att spara på påsar. Först handlade jag på Kicks. Och där köpte jag en brush cleanser. Så den här sprayar man på sminkborstar. Och så kan man bara gnugga dem på en handduk eller någonting. Och det är typ så här instant cleaning. Om man vill tvätta dem fort. Medan man håller på med dem typ. Och den kostade typ 60 kronor. Sen köpte jag en prime water. Från Smashbox. Och den här hade jag väldigt mycket förra året. Men det var en mycket mindre flaska. Och den här är lite större. Och den här tar man... Den här kan man ha som primer. Och man kan ha den för att typ friska upp sminket. Om det börjar kännas torrt på ansiktet eller någonting så kan man ta det och fräscha upp sminket. Och jag minns när jag sminkade mig rätt mycket förra året så tyckte jag att jag hade så himla smooth finish. Och jag tror att det här var en del av... smooth-paketet jag hade i ansiktet. Så att jag ska försöka gå tillbaka till basen jag hade då. Och den här kostar typ... Vad kostade den? Typ 250 spänn. Den kommer räcka länge, tänker jag. Det är ju inte billigt. Men vissa grejer är typ värt att lägga lite pengar på. För att
om det är någonting man verkligen är nöjd med och som man tycker funkar, då känns det som att det är värt att lägga lite extra kronor på det. Speciellt om den räcker länge liksom. Sen köpte jag en ny mascara. Och jag använder Volume Million Lashes från L'Oréal Paris. Och så ser borsten ut. Jag gillar när det är hårda borstar. Hårda plastborstar vill jag ha. Och sista grejen jag köpte på Kicks är den här Face Mask Spatula. Det ser ut som en sminkborste, men det är en liten plastflärp typ. Den är formad som en sminkborste, men den är bara plast för att man ska kunna skopa upp ansiktsmask enkelt. Och just nu använder jag en pensel, men jag tycker liksom inte att det kanske är optimalt för ansiktsmask egentligen. Så därför tänker jag att den här kan vara skitbra. Plus att den var på halva priset. Så här ser den ut. Så då skopar man bara upp ansiktsmask och smeter ut den på ansiktet. Och det är bra för den är ju mjuk liksom. Så den är ju flexibel som en borste. Och den fick jag för halva priset. Och den kostar 79 från början. Så typ 40 spänn. Värt. Och inne på Sephora köpte jag en solid beauty blender cleanser. Och det är en liten, det är en liten tvål som jag bara tar mina borstar eller mina beauty blenders på. Och sköljer av. Och så gnuggar lite och sköljer av. Och det blir rent så fort med den här. Plus att den här liksom gjord av beauty blender märket. Så den är gjord för att rengöra beauty blenders. Så att den är ju effektiv. Sen behövde jag ett nytt puder, en ny highlighter och en ny concealer. För att allt det är slut i mitt vanliga smink. Jag har ju verkligen gått till den gränsen nu att jag köper inte nytt smink om det inte verkligen är att det är slut. Alltså att jag behöver nytt. Så jag köpte en ny NARS concealer. Den här hade jag hela tiden förra året. Som sagt, gå tillbaka till min gamla bassminkning för att den var flawless. Så här ser den ut. NARS. Och det var så nice för att jag tog på det här under ögonen igår. När jag och Antonia var inne på Sephora. Och den, alltså jag hade ingen primer, ingen bas eller någonting. Jag bara drog på lite concealer för att se om den passar min hudton. Och sen hade jag inte någonting över sminket när vi gick därifrån. Och den låg liksom intakt under mina ögon resten av dagen. Alltså den lade sig inte veckan eller någonting. Så att, recommend. Mattifying Compact Powder från Sephoras egna märke. Och en highlighter. Face Shimmering Powder. Och den här concealern kostade 320 kronor. Mm. Pudret kostade 125 kronor. Och den här highlightern kostade 175 kronor. Och den här kostade 175 kronor. Så allt som allt gick det på 795 kronor på Sephora. Ångest. Men som sagt, det här är ju grejer som jag behöver. Alltså jag menar, jag behöver mitt kosttillskott. Jag behöver primer, jag behöver makeup, alltså jag behöver rengöring för mina borstar. Jag behöver en ny concealer, puder, highlighter. Så det här är grejer som jag behöver. För att är det någonting som jag har lärt mig, det är att inte överkonsumera smink. Säger jag en hel byrå full, men det är ju smink som jag har fått. Men det här är verkligen så här, jag behövde verkligen det här. Så jag köpte det. Och det är inte som att jag sitter och försöker försvara mig. Det är bara att jag har haft jättedåligt med pengar senaste tiden. Och har verkligen behövt prioritera om med vad jag behöver. Det här är liksom mitt puder nu. Den har jag haft i 2 år nu. Det börjar nästan bli ohygieniskt om man använder samma så mycket. Så att det var liksom dags att fylla på mitt stash. Så det var allting jag hade att visa upp i min haul idag. Jag hoppas att ni tyckte om den. Gjorde ni det får ni jättegärna tumma upp videon. Och har ni provat någonting som jag har visat upp här så kan ni jättegärna berätta vad ni tyckte om det. Det enda som jag egentligen inte har provat är de här två. Så det ska bli kul att testa dem. Tack för att ni har kollat hörni och så ses vi igen i nästa video. Hejdå!